Det här är dollar, euro och brittiska pund. Exempel på valutor som Riksbanken håller i sin valutareserv. I mitt tal som handlar om hur centralbanker bör fungera i en innovativ och snabbrörlig värld så beskriver jag de svenska affärsbankerna och att de tillhör en av de största i Europa sett som andel av BNP, alltså värdet av vår ekonomiska storlek. De svenska affärsbankerna är stora därför att vi svenska hushåll håller ganska så mycket bolån. Men också för att affärsbankerna har stor verksamhet i andra nordiska länder och även i de baltiska länderna. Och vad har då stora svenska affärsbanker med Riksbankens valutareserv att göra? Jo, för att kunna låna ut pengar till svenska företag och hushåll så lånar affärsbankerna först upp en hel del pengar på de internationella kapitalmarknaderna i just valutor som dollar, euro och brittiska pund. Det skapar olika typer av risker för affärsbankerna som de sen kan hantera med derivatinstrument. Och för det mesta så fungerar det här normalt sett. Men som vi upptäckte under finanskrisen, den stora, mellan åren 2008 och 2010, så finns det situationer när faktiskt Riksbanken måste kliva in i marknaden och vara den institution som förser och lånar ut utländskt kapital, utländska lån till bankerna för att de ska kunna fortsätta finansiera sin verksamhet. Sviktar marknadsförtroendet så blir det snabbt dyrt och svårt och kanske till slut omöjligt för en bank att fortsätta bedriva sin verksamhet. Och då kan resultatet bli betydligt dyrare lån och sämre kreditgivning till svenska företag och hushåll. Och den situationen vill vi inte hamna i. Så man kan säga att Riksbankens valutareserv det är en av skyddsvallarna, en del av Sveriges ekonomiska försvar. Och de är viktiga när de globala finansmarknaderna gungar. Fungerar det ekonomiska försvaret, ja då minskar risken för framtida ekonomiska kriser i Sverige. Och vi kan inte räkna med att andra länder och ytterst andra länders skattebetalare ska komma till vår hjälp och lösa våra problem. Utan vi måste ta ansvar för det själva. Så Riksbanken bedömer att vi har den valutareserv vi behöver för att kunna utföra vårt uppdrag på ett bra sätt. Och Internationella valutafonden, som har mer än 70 år på nacken och hanterat kriser i ett stort antal länder, tycker också att Sverige ska ha en valutareserv av ungefär dagens storlek.